Jag jobbade som i ambulansen tidigare och hjälpte människor som sjuksköterska. Och tycker det är mycket intressant att jobba med människor och hjälpa människor. Sen blev jag mer intresserad av teknik och jobbar nu med en teknisk tjänst istället inom ambulanssjukvården där jag fortfarande hjälper människor fast på ett lite annat sätt. Rakelsystemet är otroligt stabilt. Det fungerar. Sen kan man inte bara prata i Rakel, utan man skickar ju textmeddelanden. Man öppnar portar, man sätter igång trafikljus. Och framförallt vid utlarmning av ambulanserna så får vi mycket text till ambulanserna i larmet där det står vad vi ska åka på. Jag tycker Airbus Rakel, den är stabil, den håller. Den ambulanspersonalen har ute i fälten, den tål att tappa och ändå fungerar den. Det är inga problem och den tål fukt och enkel att använda och den fungerar. Vi använder Rakel-apparaterna i vår vardag. Det är en naturlig del av det är så vi kommunicerar. Både med akutmottagningen på lasarettet och med varandra och med larmcentralen. Rakel var vårt första val i vår kommunikation. Och mobiltelefonen är en reservväg ifall inte Rakel skulle fungera. Jag tycker Airbus Rakel-apparater är enkla att använda. De fungerar så jag tycker absolut man kan rekommendera till andra. Både ambulansverksamheten och polis- och räddningstjänst och andra som är i behov av att använda Rakel att använda Airbus-apparater.